Människor behöver den här krisen för att efterhand tvingas tänka efter och för att lidandet främst ska bli psykologiskt. Och det är fredag den 20 mars och det är dags för mys. Kronviruset har bitit sig fast ordentligt nu i folksjälen och alla är jätterädda. Det är verkligen fasansfullt allting. Och ja, börserna de är volatila, säger man då. De rör sig upp och ner och pendlingarna är stora som de aldrig har varit i skillnad i amplitud. Alltså det är minus 10 procent ena dagen och plus 5 andra. Så det rör sig snabbt. Det här beror på att det är så att säga skyddsmekanismer som träder in. Man stödköper och har sig för att balansera det här, för annars skulle det försvinna ner genom källargolvet för länge sedan. Det är mycket, mycket rörigt överallt när det gäller den delen. Och eh, vad beror det här på då egentligen? Jo, det beror på den här skuldmättnaden som vi har tjatat om i ja, evigheters evigheter snart. Och det är naturligtvis ingenting som man väljer att ta upp ifrån etablissemangets sida och det är enkla anledningen att Så har det ju varit hela tiden att det här skulle komma och de har inte gjort någonting för att göra någonting åt det utan de har hoppats att det ska komma en lösning flygande någonstans ifrån så att de ska komma undan med att inte ha adresserat det här. Det kommer de nu inte att göra. De kan inte rädda det här särskilt mycket längre tid till. Det är så illa ställt att eh, lösningen för den finansiella delen av ekonomin ligger nu i att, en, eller att centralbanker då med uppbackade av stater, länder, köper alla finansiella tillgångar och då finns det ju inte så många kvar att handla. Sådana tillgångar kvar att handla med. Så det är vad det är, kort sagt. Och det här får till konsekvens då att dräneringen av realekonomin, där människorna finns, den är naturligtvis dramatisk och det kommer då upp olika förslag hur man ska hantera det här. Och och det där är någonting som är värt att resonera lite kring och faktiskt tänka på. Vad säger de här egentligen? Rädda företagen. Ja, om den finansiella delen av ekonomin är oprop oproportionellt stor, då skulle man kunna tänka sig att de företagen ska man väl inte rädda då. Men se, det är just de företagen man försöker rädda. När Riksbanken försöker med de här 500 miljonerna så är det natur naturligtvis en ren och skär bluff. Det är ju inget annat. 400 miljoner fick de behålla behålla om de ville. Och för övrigt så lånade de inte ut någonting utan ränta även om de fick låna det räntefritt. Så det blir ju lite löjligt det här helt enkelt. Och det är naturligtvis så att det här får konsekvenser i andra ändan också då. Fonder till exempel stänger igen nu av det enkla skälet att det bokförda värdet och det verkliga värdet Ja, det håller inte ihop helt enkelt. Vi kan lätt konstatera att de går på en mycket, mycket, mycket slak just nu. Och eh, som sagt, Sverige pratar om amorteringsfrihet. Andra länder har kommit längre. De pratar om räntefrihet. Och det är som sagt, det är ju räntan som är problemet. Och det är någonting som är djupt inarbetat i folksjälen. I det här sammanhanget ska man ha klart för sig en fredagsmysig sak. Det är att vi hade gäldstugor här i Sverige ända fram på 1800-talet. Det vill säga att den som var satt i skuld var sannerligen inte fri på den tiden. Utan då satt man i gäldstugan gällstug och fick sitta där till släkten och löste ut den. Sådana grejer hade man slutat med i omvärlden. Men det säger lite grann om den så att säga, struktur som finns i den svenska folksjälens konstitution. Överhetsskygga så det räcker och blir över och underdåniga och går med på vad som helst. Det är riktigt så att säga patetiskt kan man säga. Och eh, naturligtvis, då går Riksbanken in med ett dollaravtal med Fed. Det här den här kreditfaciliteten den har funnits i en evighet. Den fungerade utmärkt 2008 redan när Handelsbanken behövde hjälp med 64 miljoner. Det gick utmärkt att få det från New York Fed. Och det, här har vi tagit upp ett otal gånger att eh, den här Fed-historien från 1913. Den eh, har ju lett till, man kan säga så här, att, eh, 107 års missprissättning. Det vill säga att man har prisat allting fel här på jorden och eftersom den här finansiella delen hela tiden finns med inom ramen för pengarna själva. Va? Det ligger ju en kostnad för dem och det här smittar av sig på allting. Så det finns ingenting som egentligen kostar vad det kostar. Vi vet helt enkelt inte vad någonting kostar ur det perspektivet. Och det här är ju ett dilemma för det skulle bli ett kaos. Om så att säga, folk förstod det här ordentligt. Och det är Därför man är man tvungen att försöka hålla på det här och försöker liksom hela tiden bearbeta fram någonting som, som ska leda till någonting. Det. Men det här det kommer inte att hjälpa helt enkelt. Och eh, den här Fed-historien då är ju så praktiskt ordnad att den går ju faktiskt att påverka politiskt. Och den har Donald Trump skaffat sig kontroll över nu. Och det kan man ju säga, är det så att Donald Trump vill den djupa staten illa då sitter den djupa staten dåligt till nu. Det är helt säkert att det är så. Det går inte mycket att göra den saken alltså. Då sitter man vackert där man sitter. Och det är väl kanske ingenting som skapar glädje på Arsenalsgatan, det tror jag inte. Och när vi kommer in på de här rädda företagen-historierna så här, då kan man ju tänka sig att man måste ju rädda de här finansiella företagen, men de producerar ju ingenting. Det är ju den produktiva delen av ekonomin som brister i det här läget. Det är där likviditeten saknas mest. Men, men de, det lånas ju inte ut någonting gratis från bankerna. Så det går inte att lösa. Riksbanken har ingen möjlighet att få ut några pengar på det sättet. Och då kommer den här diskussionen om medborgarlön. Man kan ju säga så här. Om det politiska etablissemanget står i valet mellan att ha folk på halsen på riktigt med ilska eller dela ut medborgarlön, då blir det medborgarlön. Och det kommer att bli medborgarlön, det finns ingenting att diskutera om. Om de inte har lyckats hitta på något annat sätt att lösa det här på, men det är svårt att se något sånt sätt. Det här har man ställt till ordentligt och ja, naturligtvis så kommer ju då ett antal sådana här opportunister då i det här. Ja, det är för några år sedan, eller för många år sedan också, så då skrek man sig ju hes då på att det här var ett problem med bankerna och det var ju ingen som, inte Riksbanken och inte Myndigheten för samskydd och beredskap. Det var ju ingen, ingen som prognostiserade sig så vackert som du uttryckte det då i mejl till mig. att. De prognostiserade minsann inte att det skulle bli som jag sa i det här fallet. Nu blev det som jag sa i det här. Och eh, det var liksom ingen... Ja, Det var inte kärnfysik att räkna ut det heller. Det kunde ju inte gå på något annat sätt. Det var ju bara så. Systemets inneboende fun funktion och natur gör ja, gällande. Att det kräver övrig tillväxt, en ökad skuldsättning. Det blir en ökad räntekostnad och till slut så kommer inte den reala ekonomin mm. orka bära det här. Och eh, naturligtvis nu här då, då kommer de här opportunisterna inseglarna från vänster så här då måste man ändå ställa sig frågan så här att, att om man nu är nationalist och patriot och ja och så vidare och så vidare den här raddan av grejer de håller sig med då, då måste man ändå ställa sig frågan, så här, hur kommer det sig att de inte kritiserar globalister och globalismen? Globalismen om något är väl att sudda ut det de säger sig stå för. och Det är inte så exakt så det saknas exempel på globalister i Sverige. Man kan ju säga så här, det är till och med Donald Trump säger, här har vi några av världens främsta sådana. Han kallar dem för industrialister vid det tillfället i Vita huset. Och jag antar att de flesta känner till vad som finns på Arsenalsgatan 8. Och det tror jag faktiskt de här nationalisterna och patrioterna och det här också säger, vet sig säger fullt väl. Alltså de är inte ett osäkra. Men av någon anledning så låter de bli att kritisera det. Är inte det konstigt? Men hur ska vi komma till rätta med det om det är de som utgör problemet? Till största del. Det är ju konstigt. Ja. Och i USA och Donald Trump där har Tulsey Gabbard lagt ner. Och det kan man väl säga så här, det låter konstigt. Men är det så himla konstigt egentligen det där? Är det verkligen så konstigt? Kanske är det så att det går inte att komma åt den djupa staten inom det demokratiska partiet inifrån. Det är för ruttet. Det måste till någonting annat. Och då kanske det är bättre att kliva ett steg åt sidan så länge. För det är väl trots allt så att det finns brottsutredningar på åtminstone en av de två kvarvarande och rätt ordentliga sådana också. Och när det här så att säga röken skingras, då får vi se vad det här egentligen handlar om. Men Det är alldeles för tidigt att uttala sig om att det är på det ena eller andra sättet ännu. Det, det vet vi faktiskt inte så mycket om. Och eh, i internationella sammanhang så är ju Sverige naturligtvis den här globalistsvängen då så kan vi konstatera att vi hade en liten härva med Telia härförleden med Gulnara Karimova som fick ett antal miljarder av svenska Telia. Och det gick ju inte att fälla henne för det eftersom hon inte var mutbar som presidentdotter. Hon hade ju ingenting med telekomindustrin att göra. Hon fick visserligen pengarna och Telia, fick visserligen koncessionerna men mutor blev det inte tal om. Nu har Gulnara Karimova fått 13 år istället av andra rättsinstanser, vilket kanske kan sägas beskriva det svenska rättsväsendet. Det är ingen slump att Robert O'Brien, som ser Ericsson som en nationell säkerhetsfråga, även ser det svenska rättssystemet som någonting som måste ses över. Det är någonting som fler borde tänka på, tror jag. Och eh, naturligtvis här hemma då drar vi ner det här i krisläge så mycket det går och stänger skolor och har oss så mycket det går. För att ja, så ska säga, höja skräckpåren så att folk ska hålla sig mer rädda. Ja, det här med bunkra skithuspapper det, det lämnar vi där hem. En annan detalj som hände häromdagen, det var ju naturligtvis det här med, eller häromdagen, det går va? Så får då Swedbank 4 miljarder i böter. Då ska man dra öronen åt sig. Det ska man absolut och det är inte så att de har rätt ut det där på något sätt. Det är inte ens nära. Såklart inte. Och eh, alltså den egna finansinspektionen är inte en chans. Utan den går ju ut på att upprätthålla förtroendet för systemet. Det tror väl fan det. Ingenting annat. Vilket innebär per definition att de upprätthåller sin egen trovärdighet genom att sätta ett sådant rekordbelopp på böterna. Men frågan är alltså vad amerikanska myndigheter sätter för belopp. Det återstår att se, men vi kan väl tippa att det blir nog inte mindre i vart fall. Det blir nog snarare större skulle man kunna säga. Och eh, den här smällen den kan ju bli åt andra hållet då, eller vad ska jag säga, åt större hållet, kan ju bli i princip hur stor som helst. Och eh, ja, det återstår väl att se då vad det kommer att innebära för Swedbank. Man kan ju säga att påtryckningsmedlen från amerikanska skattemyndigheter eller amerikanska myndigheter får nog anses som avsevärda. De har en enorm kraft i det här naturligtvis och varför har de det undrar de många. Jo, det beror på att genom Fed New York, då den här... Ja, missprissättningsinstitutet där i New York. Då går dollarhandeln, utan ska man handla någonting på internationella marknaden så är det ofta denominerat, alltså prisat i dollar i någon ända. Och då måste det här växlas. all internationell handel går, strömmar därigenom och växlas om till dollar och konverteras sen ut igen. Och det gör ju naturligtvis att det blir en enorm efterfrågan på dollar och just nu så finns det då en likviditetsbrist på dollar. Och det är därför man gör den här kreditlinan bland annat då från Fed New York till svenska bankerna, svenska riksbanken säger man då. Men den har alltså redan funnits. Så det är, ja, helt enkelt så. När det gäller de här marknaderna, den korkade börsen, den lite mindre korkade obligationsmarknaden och den lite, ännu lite mindre korkade valutamarknaden. Ja, då är det ju bara vad som sagt det är då. Här, ja, de tillgångarna är ju värda vad de är värda helt enkelt. Noll och ingenting i grund och botten. Och Den här illusionen är på väg nu att lösas upp. Big time. Och ja, Idag i Svenska Dagbladet så diskuterar man medborgarlön och det är väl anmärkningsvärt då som sagt. men... De har inte mycket att välja på, det finns inte så många andra sätt, utan det som gäller, det har vi sagt hela tiden, vi är i stort geopolitiska, vi säga att det kommer att bli exakt som vi sagt, EU kommer att haverera, NATO kommer att haverera och Israel kommer upphöra att upphör och existera i sin nuvarande form om det blir något kvar i osäkert, det är mycket oklart. Och eh, när det gäller det här valutafinansiella systemet också, då finns det inte mycket att göra. Det är bara att förstatliga hela skiten, inklusive telekominfrastrukturen. Och ja, sen får man så att säga arbeta sig vidare utifrån en lösning som man kommer överens om. Det är kanske inte så där lämpligt att just de här människorna som har suttit vid rodret i de här sammanhangen hittills ska låtas, hå låtas hållas på med det här. Va? Det tror jag inte är särskilt tillrådligt. Det får vi nog tänka igenom två gånger. Va? I alla fall så ska det vara mer transparens än vad det har varit. Men jag tror inte att de är inte moraliskt bestyckade riktigt för att hantera den här typen av uppgifter verkar det som. Med hänsyn taget till var vi befinner oss idag, skulle jag vilja påstå. Och eh, det är ju naturligtvis så att återigen det är två saker som den djupa staten vilar på. Två pinnar egentligen, eller fundament kan vi kalla det för. Det ena är ju telekominfrastrukturen och det andra är ju offshore bankingssystemet alltså. Och de här lyder under brittiska kronan. Och krona på spanska heter corona och det är såklart naturligtvis så har ja, kungligheterna frotterat sig med varandra om någon har haft corona. Och nu verkar det inte bättre eller skulle det skulle kunna finnas en risk att prins Charles också har corona. Och ja, det brittiska kungahuset kommer som alla andra kungahus att ja, gå en framtid mötes som inte ser ut som historien i alla fall. Så mycket kan vi ju konstatera. Och ja, som sagt, fondbolagen stänger. Det gör de och det beror ju på att bokföringen håller inte ihop med verkligheten och det måste hamna i knät på en statsmakt då till exempel för att det här överhuvudtaget ska kunna fungera. Det är dramatik, mer än förra veckan, men mindre än nästa vecka. Som vanligt. Och ja, som vanligt så är ni duktiga numera. Faktiskt enormt duktiga. Det är ett drag på det här som det aldrig någonsin har varit i närheten av att vara. Och ja, det är bra och det är roligt att se att det är många som börjar förstå det här ur lite vidare perspektiv. Alltså man ser den större bilden och man börjar få en förståelse för varför saker och ting händer i den ordning som de händer. Och till och med så kan man säga så här att det kommer aldrig under några omständigheter gå att backa det här. Det finns inte en chans, det går inte, det är för sent nu. Det här katten är ute ur lådan för länge sedan nu och det här kommer aldrig gå att stoppa. Det kommer att bli bättre. Och som sagt, som vi börjar och inledde med här, Det här behövs den här krisen också för att människor ska tänka efter. De måste hinna tänka efter. Och det gäller för alla nu som ser den här typen av klipp och läser de här Facebooksidorna och hänger med på bloggen ja, karlnorberg.se på alla i där och Youtube-kanalen prenumererar ni på. Jättemånga av er är jätteduktigt. Se till att fler prenumererar. Stöd med Swish och stöd med Patreon och såna här grejer. Så går det här ännu snabbare. Det går jättebra nu men vi behöver få upp det tempot lite grann också. Därför att det är samtidigt så här, de kommer inte att... Annika vinst och gänget alltså, de har inga som helst intentioner att göra någonting åt det här. De sitter heller och tittar och väntar på att folk ska komma och hämta dem med högafflar och sådana här grejer och det är helt onödigt. Det är lika bra att det här sprider sig ordentligt nerifrån och snabbare så att de finner sin belägenhet ohållbar. Det ska inte behöva bli en massa krångel och strul. För all den stund det här går till våldsamheter, då är det katastrof. Då är det utom kontroll. Så de kommer naturligtvis tycka att det är bra med våld och vi tycker att det är helt förkastligt. Okej, okay, vi får väl med det önska alla en trevlig helg och ja, hoppas att ni uppskattar det som händer ur det perspektiv som ni förmår att sätta på tillvaron. Det är ju inte lika jobbigt när man förstår vad det här är för någonting och vi kommer inte att dö i corona allihopa. Det är också helt säkert. Okej, okay. trevlig här